Ja, vi är tillbaka. Det är söndag. Det är söndag. Och vi är just nu på underbara The National. Jajamän. Är vi faktiskt. Jajamän. Och är här, de har ju ett sånt Titleist Performance Center här. Och jag står här med Oskar Fält. Ja, vi ska ju diskutera lite i den nya T-serien idag. Ja. Det är vi taggade på, eller hur? Dessa kom ju mitt i sommaren. Japp. Egentligen. Och då det var ju semester och vi hade lite ledigt. André var på Skara Sommarland och det jag var åkte både det rutschkana ena och det andra. Ja. Jag hade skitkul. Men detta är ju då en helt ny serie från Titleist som bygger vidare på det de gjort de senaste åren. Ja. Så idag så tänkte vi att vi ska egentligen bara gå igenom vilka modeller det som har kommit, vad är nytt sedan tidigare, vad skiljer de åt och vem ska spela vad och varför och lite sådär. Har de bara bytt typsnitt eller? Alltså det tänker jag att du ska berätta för mig. För Det är klart vi ska gå in på. Ska jag vara helt ärlig, det är första gången jag har slått dem här idag. Det är första gången du ser att det är ett annat typsnitt också kanske. Vadå ett annat typsnitt? Kolla sjuan. Och du menar på siffrorna? Jajamän! Sånt bryr inte jag mig om. Nej, det är snyggt. Nej, det är snyggt. Men så idag så ska ni få hänga med när vi kör en full genomgång på Titleist 2025 års T-serie. Ja, generation 4 heter de. Så ja, Jag är rätt säker på så det. heter de alla orderbekräftelser som så är det 4 grejer. Bra! Men så vi är så här Oskar. Vi börjar uppifrån. Vi Ja. kör Titleist T350. Ja. Vad kan du berätta om denna klubba? Den här klubban är ju en lite mer ihålig konstruktion för att ge den här lilla extra farten och lite mer launch i grejerna. Ja. Den klubban som passar den spelaren som behöver den här extra hjälpen vid kanske off-center träffar, men främst att få upp bollen i luften. Är T350 en modell som har funnits tidigare? Ja, den enda som inte lever vidare om man säger så, det är T400, vilket jag aldrig har tyckt har varit en succé i alla fall. Så att, den här är ju faktiskt i spel även på PGA-touren. Är det så? Nämn en spelare som har den här i järn 3. Cameron Young? Nej, våran Ludvig Åberg. Jaha. Han har faktiskt den, fast jag tror att han har den gamla generationen, men skitsamma. Ja. Den är i vägen på PGA-touren och jag har ju testat den här lite innan. Ja. Ja, vi har ju stått och testat lite här idag och vi ska prata lite om vad vi tycker, vad du tycker, vad jag tycker och vem som kanske ska tänka på de här klubbarna. Ja. Den här i ett komboset är fantastisk. Och när du säger komboset, jag tänker vi går in på det också, vad är ett komboset och vem ska ha det och varför det? Många ska ha det, tycker jag. Det är ett läge där vi kombinerar två olika modeller av klubbor under samma märke egentligen. Vissa gör det i olika märken också. Men där vi kanske behöver lite mer hjälp på typ järn 4, järn 5, järn 6, kanske till och med järn 7 ibland. Men vill ha lite mer kontroll på de högre loftade järn. Men om vi kollar då på Titleist T350. Ja. Skulle du vilja, nu vet jag vi gör ju inte det med handikapps graderar olika klubbor. Men jag tänker, jag förstår detta så. Det är en snäll klubba. Det är en snäll klubba. Förlåtande järn. Yep. Mycket trampolin och det är ihåligt och sådär. Men den ser ju, det måste jag säga, om man kollar på hela serien. Jättefin. Alltså den ser ju fantastisk ut för att vara ett sånt järn. Absolut. Skulle du, jag tänker bara vilja fråga dig, om du skulle ta typ 2 andra märken. Om vi tar TaylorMade och så tar vi Callaway. Vilken klubba skulle jag jämföra med? Yes, vilken, om man ska sätta i perspektiv. Ta bort TaylorMade ur den ekvationen, för det tycker jag inte är någonting likt. Men kanske 790, fast 790 är lite tajtare. Ja. Jag skulle säga att den här är superlik nya ZXi7 från Strixon. Oj. Inte 5an ens. 5an och 7an ser likadana ut i år. Så att, ganska lik 7an. Jag skulle också säga att den är väldigt lik Apex Pro från Callaway. Fast jag skulle ändå tro att det är 2 helt olika klubbor. Ja, alltså definitivt. Två olika spelare. Definitivt. Men du menar att den är så pass tight och att det är liksom en som för ögat skulle passa en golfare kanske som skulle kolla på ett kanske lite mer svårspelat järn? Ja, absolut. Men det här är också så, jag har så sjukt många som man börjar bli så medveten om vad utrustning gör nu för tiden. Att man är rädd för att en klubba ska vara för het och gå för långt. Som gör att man kanske letar efter de här tunna topplinjerna. Där har du ju den här, fast du har fortfarande hjälpen. Ja, när jag såg den alldeles nyss, och jag tog ju bara en klubba och jag trodde att det var 250 som jag slog. Men det var det inte. Ja, MB:n trodde jag inte att det var, men 250 nu köper jag. Men vi pratade lite om 350. Jag tänker att vi går på nästa steg. Vad har vi med då? Då har vi 250. Ja. Har vi. Och börja berätta lite, jag kan ta den av dig så du slipper så kan du börja berätta kort om 250. Vad är det för typ av klubba och modell? Jag skulle säga är Titleist absolut bästa klubba i år.
Om man ska gradera dem någonting. Nu är alla bra, men den här klubban, en djupdykning i den klubban egentligen är en extrem utveckling från T200. Alltså den är ju skitsnygg. Men hela serien, förlåt nu går vi av, men både T350 och 250 är ruskigt snygga. Och den här vikten, den kommer inte vara där på det faktiska järnet, utan när ni får klubban i handen så kommer Tightest stå där istället. Och jag tänker när vi är inne på det, när du nämnde vikt, för det är också någonting nytt med den här serien, när vi kommer till fitting. För att dels som du sa, vi har vikter i huvudena. Varför har vi det? Vi har fått en standardvikt och en 6 gram lättare, det är det du kan byta till. Så när vi sätter till exempel ett helt tum förlängt skaft så kan vi dra ner vikten lite i huvudet så att vi får en mer human svingvikt. Och vi har väl också en ny fittingkog, va? Ny fittingkog, så vi kan ställa den i en mängd olika inställningar. Det är allt från massa upright till massa flat med olika strong och weak loft och sådär. Men om vi ska komma tillbaka lite till 250, ska vi göra. Förra årets modell var lite klickig, lite het, den är ändå bra för att vara en kategorin av klubba att vi kontrollerar längden, men den här 250, jag skulle klassa den här som någonting som är väldigt likt T150. Förra året var det lite mer distans däremellan. Kombination av denna och T150 kommer vara magisk. Vilket leder mig in på nästa fråga då. Du säger att den är extremt lik 150 i prestanda. Då byter vi. Då ska du få en ny klubba av mig. Ska du få den här. Då får du en 150 av mig. Den har tjuvslagit lite smutsigt i skåren här. Ja. Men då, vi går alltså från 250 till 150. Och vad ser vi för skillnader däremellan? Och vi börjar innan vi går in på skillnader. Så 150 fick ju en liten sån premiär, generation 3 då, första gången vi såg den, som ersätter till 100S. Och vad är någonstans en 150-klubba? Ja, men T100S var egentligen en strångloftad version av T100. Sen T150 kom in så släppte man in lite luft här emellan, så man fick lite trampolin i bladet för att ge det här lilla extra krutet. Så den här är fortfarande strångloftad mot T100, men den ger mer höjd. Så jag skulle säga räkna av typ 500 i spinn och räkna upp lite launch på den här. Extremt vacker klubba. Jag till exempel som spinner bollen ganska mycket. Jag gillar ju det här. Jag gillar det här jättemycket. Och vad är det för typ av järnklubba om vi kollar på T150? Jag skulle säga att det är en klubba som faller in till den lite duktigare golfaren som gillar att kontrollera bollen både höger, vänster, högt och lågt, och kontrollera längden extremt bra faktiskt. Och så svingar kanske lite hårdare också. Skulle du kalla det ett torjärn? Absolut, det faller in under torjärn, men jag skulle också kunna sälja den till någon med 15 handikapp. Det är, alltså, alla golfare är olika, svårt att säga i handikapp så. Men, Nej, men jag tänkte just det så här, för att det är ju en klubba som vi ser ute på touren. Ja, gud ja. Jag hade stoppat den rakt i min bag om jag spelade taktisk klubba. Men då är då någonstans T150 skulle du vilja säga att det är en typ en förlängning av T100 eller addition eller? Det skulle jag säga. Det är en förlängning av T100, men som nu också väver in med T200. Jag skulle till och med kunna sträcka mig så långt som en trippelkombo i det här faktiskt. Och det ser vi ju lite grann på touren också. Och då tänker jag att då går vi in på, du får du byta för klubba. Nu får du en Titleist T150 med. Yes. Och de här ser ju exakt likadana ut. T150 och T100. Både ovanifrån och underifrån, eller på så här. Och vet vi att de gör det precis exakt? Ja, det ska de göra. Sen är det ju, alltså vi kommer se skillnad, för det är 1 grads skillnad i loft. T150 är 32, den här är faktiskt, hör och häpna, 33 i år. Den var 34 i fjol. Anledningen till det, André, vet du? Det kan jag berätta för dig. Men du kan allt om det här, så det är därför jag ställer frågorna och du svarar. Varför är de då i 33 loft? Ja, men Titleist, som ni där hemma kanske vet, jobbar ju stenhårt med sina tourspelare med MyTPI, och det är liksom det ena med det andra. Det de kom fram till när de försökte utvärdera av T100 förra året var att de flesta tycker att det är lite mycket offset på den. Jag skulle inte säga att det är väldigt mycket offset på den, men tydligen så tycker de det. Vilket gjorde att de flesta ville spela den 1 grad weakloftad, för weakloftar vi ett järn så får vi mindre offset på den. Därav gjorde vi den till 33 i år istället för 34, så att tourproffsen spelar fortfarande sitt loft på 34. Men det är lite mindre offset. Men och det tycker jag Titleist har gjort det så fruktansvärt bra faktiskt. Just om man kollar på 150, vi kollar på T100 när vi pratar offset. För här har vi en egentligen tourklubba som någonstans många Titleist-spelare väljer att spela T100. Det är ingen CB, det är ingen MB.
Nej. För att de är så pass bra och du har ganska lite offset från början. Ja, jag spelar ju Apex MB 2018. Jag tycker inte det är så långt off i utseende på den här när jag lägger ner den så här. Nej. Men det känns ju som att en T100-150 är bra mycket mer förlåtande än ett blad. Ja, jag får ju definitivt mycket mer fart, men definitivt T150 i det här fallet och jag får några högre miles per hour den. Och på tal om miles per hour, vi kommer komma in på det här, kanske inte detta avsnittet eller så, men vi ska ju prata komboset någon gång. Tightest vill ju se att vi har 5 miles per hour mellan varje klubba. Så att om vi slår, så om vi slår till exempel jag då som har kanske en 7 på, säg någonstans mellan 125 och 130, säg 125. Då ska min järnsexa vara på 130, min järnfemma var på 135. Min järnfyra på 140. Om min järnfyra i det här fallet skulle vara på 137 istället, så kommer inte jag få ut effekten av vad järnfyran bör göra i förhållande till järnfemman. Då stoppar jag i om jag nu spelar T150 säger vi, då stoppar jag in till 200 så kanske jag är på 140, kanske till och med 141. För hellre att vi har 12 meter mellan varje klubba än 6 meter mellan varje klubba. Liksom. Men annars det är ju ingen idé att fylla vägen full med klubbor som vi inte använder. Exakt. Så fantastiskt kombovänligt. Hur jobbar du i fitting med komboset? Jag tänker, nu pratar vi generellt lite bara om komboset, men jag tycker det är intressant att du säger att vi kanske bygger komboset ut efter bollhastighet, vi bygger komboset ut efter hur långt vi ska slå den. Men hur brukar du tänka när du jobbar i fitting med just komboset? Ganska enkelt egentligen. I och med att vi bara oftast har järnskyr att jobba med. Så svårt att säga, men den här järnfyran ska du ha, för vi kommer inte kunna ha samma skaft, samma spex på den järnfyran då, även om vi hade den. Så ganska enkelt är att ta personens befintliga klubbor, be dem slå en 7, en 6, en 5, kanske till och med en 4. Se hur det ser ut där. Vart tappar vi någonstans? Tappar vi då på 4, men 4 kanske vi behöver lite mer hjälp med att skicka i en T250 då. Så får vi, sen har vi våra uppföljningsfittings där vi ställer in loften exakt. Jag tänkte komma lite till det, för du brukar ju för nästan alltid, om vi inte har en spelare framför oss som, den ska definitivt ha en järnfyra i vägen. Så säljer jag inte. Visst brukar du alltid göra som så att du säger, vet du vad, vi börjar med 50 pitch, kom tillbaka när vi fått dem och så slår vi upp allting. Och sen ser vi, ska vi ha en 4 eller ska vi ha en 7 eller ska vi ha en hybrid? Eller exakt. Hur ska vi bygga greppet? Exakt, vi ska bygga en verktygslåda som passar dig. Att byta klubbor är inte tillfälle, det är en process, eller hur? Nej, så är det ju inte. Jag tänker bara om vi kollar på T-serien generellt, så alltså jag tycker de ser så himla bra ut. Och det är väldigt likt, men visst är det skillnad? Ja, men det är ju det. De har gjort annan finish på det. Det är lite gråttmatt där och så sagt, som Oskar var inne på, vi har en nya typsnitt på siffrorna. Men min fråga är till dig då, som inte har med utseendet att göra egentligen faktiskt alls. Men vi har pratat om att det finns 3:or, det finns 4:or. Hur jobbar vi med Titleist när vi kommer på den övre delen av vägen? Vad tänker du? Gap wedge, wedgar, ja, du tänker så. Om vi ska bygga vårt järnset. Ja, men alltså en 48 i setet i T150, det är någonting jag säljer mycket av. Sen har vi Wookie-serien som finns från 44 upp till 62, så att det finns ju rätt mycket att jobba med där. Och vad har vi för alternativ om vi kollar på typ gap wedge? Har vi det i alla modeller? Nej, vi har det i T150, T250 och T350. För jag har ju, som ni vet, en väldigt stark känsla kring det här med att ha en set gap wedge. Det vet vi. Så det är därför vill jag bara poängtera det. Men en grej som faktiskt jag blev extremt glad över och väldigt mest exalterad över. Man kan ju tro att fasen det är alltid kul att slå nya klubbor. Men för min del som jobbar med det här dagligen har ju vetat att kunden kommer in och säger jag vill ha Titleist. Bra. Så har man tittat prislapparna innan och sett att Titleist ligger lite under kanske TaylorMade och Callaway och sådär. Och så gör du en fitting och så byter vi grepp och byter skaft och sen är den dyrare än de två innan. Vilket gör att Titleist har i år höjt prislappen på järnköttet men inkluderat nästan rubb och stubb. Vilket gör det extremt lätt för mig i fittingen att säga, men vet du vad? Vi tar det här skaftet för det passar dig bäst. Istället för att säga, modus 120 passar dig jättebra, men det här är ett liknande profil och det är standardpris. Hur vill du göra där? Hellre att kunden får det de verkligen ska ha. Så att det är precis, jag tycker de har gjort det bra Titleist. De har höjt sig till en prislapp som ändå någonstans är, kallar det rimlig. Idag är den rimlig. Vi har inte alls lika mycket pengar i upcharge. Inga grepp kostar upcharge på Titleist numera. Visst är det coolt? Vilket är jättebra.
Men innan vi rundar av och avslutar så ska vi bara dra en liten teaser. För det finns ju faktiskt en modell som vi inte har med oss här idag. Ja. Och det är ju lite våran favorit. Ja, det är det. Är det faktiskt i hela den här serien. Vill du berätta om vad det är för något? Jag tänker du kan få den här av mig. Så kan du bara teasa lite, för att det kommer ju faktiskt ett helt eget avsnitt om denna klubban. Och vad är det vi pratar om? Ja, men T250 ska passa de flesta. Ja. T250 kan gå för lågt för vissa. Nu släpper de en, jag skulle vilja kalla det i samma prislapp på dem. Jag skulle vilja kalla det en lyxmodell för den spelaren som behöver lite mer hjälp. T250 Asterix, eller jag vill kalla Star. det, jag vill kalla det T250 Star, för det är en premiumprodukt med riktigt, jag skulle säga att det är ett lyxpaket av en klubba som är skitsnygg och går jättehögt. Så håll upp den en gång bara så ni får se. Det är alltså, vad Oskar pratar om är att Titleist har gjort en variant på sin egen T250 så med en liten stjärna på, vilket innebär vad då? Att den har istället för typ runt, jag tror den är 30,5 om jag inte missminner mig, i loft. Den är 35, hör och häpna. Så vi har alltså en snäll förlåtande klubba som inte är massa strångloftad, utan är tvärtom. Den är liksom weak-loftad från början, vilket ger oss höjd, vilket ger oss fart, vilket ger oss spin, kontroll. Så att vi har faktiskt ett helt eget avsnitt om bara den här klubban som kommer om ett par veckor. Bara det säger en del, eller? Ja, faktiskt. Så att, och den kommer vi gräva djupare i framöver. Men den är självklart med här också. Ja. Och mina vänner, det är kort och gott det som vi har att prata om. Om Titleist nya T-serie som släpptes här nu i somras. Och den kommer ju vara vid liv, vet vi ju, 2 år minst. Om inte något annat händer. Ja. Vi har fullt case på fitting. Vi har allting i Allbrand. Du kan testa mer eller mindre varenda skaft som finns. Med vilket huvud du vill. Och faktiskt, vi har dem i vänster i Allfit också. Det har vi också. Så vill du testa en T250 i vänster med LA-skaft. En tum förlängt, så kan du göra det. Kom till Custom Clubs i så fall och så bokar du en tid med Oskar eller med Jonathan. Så är det. Och fram tills dess mina vänner så får ni ha det så himla bra. Var rädda om er.